äntligen är det då dags för recension av Tourlight Aero. Den här gången testar jag KH Tourlight Aero som bara finns på klubbhuset att köpa. En av de snygga klubborna den här säsongen. Nu kör vi! Jag ska bara dricka upp kaffe först. Härlig recension att göra, det känns lite viktigt. Det är många som har frågat efter den och ja, jag själv är ganska nyfiken också faktiskt. Därför har jag valt att göra recensionen både med Q3 och med Q1. Och vi börjar med dragskott. Just att klubban är så lätt, det är nästan lite ovant i början. Jag får så himlans hög fart på klubban väldigt fort. Det blir väldigt enkelt att få hög fart på skaftet och bladet. Vilket ju också gör att skotten blir ganska hårda, får jag säga. Jag tycker träffbilden är bra, det är enkelt att träffa rätt. Och det är ju alltid positivt. När vi sen ska snacka slagskott, även där är jag väldigt nöjd. Träffbilden är bättre än, ja, än de flesta klubbor jag har testat slagskott med tidigare. Det enda negativa är väl att grepplindan är lite halvsunkig och att jag ibland tappar fästet när jag skjuter just slagskotten. Men det kan man ju lätt ordna genom att byta grepplinda. Vid handledsskotten så är det, jag tycker det påminner lite grann om bambuklubban. Det finns någon kick där. Som gör att bollen får lite högre fart än vad jag förväntar mig. Och det är ju nästan som man vill börja gråta. Så bra är det. Jag tycker faktiskt att klubban gör sig bäst med Q1-bladet. Bättre än med Q3. Harmoniserar bättre i balansen där. Jag har tagit in en second opinion av en kille som heter Diego Digge. Han är Instagram-profil och ledare i Lindås ungdomsledare. Han har testat klubban i 2,5 vecka. Och så här tycker han. Jag är ju överraskande faktiskt. Jag tycker ju från början när jag fick den här då, när jag höll i den, så tyckte jag att den var ganska lätt. Och det kändes ju mer som en pinne när jag höll i den. Men sen när jag väl provade några skott och körde lite träningar med den, så känns det ju... Den känns som att den är smidig på något sätt. Den känns ju också som att den bara flyter med i skottet. Det känns ju ibland som att man har någon klubba i handen. Och det är... Det gillar jag i alla fall. Den känns inte så klumpig, så ska man väl mer uttrycka sig. Vi tackar Diego för hans medverkan. Varför fanns inte denna klubban när jag spelade innebandy? Den är ju som gjord för att slå långa, härliga, svepande pass. Till och med jag hade kunnat vara en passningsspelare. När vi sen ska prata teknik så är det egentligen där jag får störst problem. För klubban är för snabb för mig. Jag har svårt att hänga med i dribblingarna. Det vill säga, det går att dribbla mycket, mycket snabbare än vad jag kan. Sammanfattningsvis så har jag inte mycket att klaga på. Alltså visst, skaftet kanske är lite, lite tunnare än medel. Men det kan man enkelt förstora genom att antingen sätta en overgrip under eller på sin grepplinda. Så är det problemet ur världen. Jag tycker att den passar de allra, allra flesta innebandyspelarna där ute. Visst, vill du ha ett böjt skaft ska du inte köpa den. Men annars så kan nästan vem som helst köpa den egentligen, tycker jag. Om du är juniorspelare, den finns ju, går ner till 92 cm. Där har den också 27 flex. Då kanske man ska satsa på ett lite mjukare blad. För jag tycker inte att själva skaftet är för styvt för en junior. Bara man ser till att ha ett ganska mjukt blad. Tack för mig! Nu ska jag klicka på knappen så hörs vi i en annan recension. Ha det bra!